Yes, då har vi byggt vår första scen och faktiskt kanske en alternativ scen också. Innan vi sätter igång och faktiskt spelar in någonting så ska vi i första gången vi gör det här se till att ställa in bra inställningar för inspelningen. Så jag ska prata lite grann om det i det här läget. Då kommer jag flytta upp min bild här lite grann för att den ligger i vägen. Det du gör är att du trycker på inställningar nere till höger i OBS-programvaran. Och vi ska nu gå till det som heter utmatning. Ska se. Så jag tänker rätt. Yes, utmatning. Och här har vi lite inställningar att göra för själva inspelningen. Jag brukar inte krabba så mycket med det här med ljud. Det kan man göra om man vill. Jag brukar inte krabba så mycket med det här överhuvudtaget faktiskt. Är du duktig på det här och förstår dig på mycket så kan man alltid laborera med olika inställningar. Men annars kan man låta det vara som grundinställningarna. Jag tänker prata lite grann om den här delen. Det första som jag tänker är bra, det är att man väljer var filmfilen ska sparas så att man hittar den sen. Och det gör man genom att man trycker på bläddra. Och så helt enkelt så går man till det ställe där man vill att filmen ska sparas. Så det här är ju som den vanliga liksom, utforskarvyn kan man säga. Så gå dit där du vill att den ska vara och när du har kommit dit så väljer du den mappen. Nu är jag ganska nöjd med att det ligger i den här just nu. Nästa grej, inspelningskvalitet. Här kan man välja mellan olika kvaliteter. Jag tycker att det räcker med hög kvalitet, som då ger en mellanstor filstorlek. Det är ju såklart, finns såklart fördelar med att spela in i så hög kvalitet som möjligt. Det gör du precis som du vill, men jag brukar gilla att ha hanterbara filstorlekar, så därför väljer jag den. Inspelningsformat, här finns det inga rätt och fel. Man kan välja mellan olika inspelningsformat. Jag brukar alltid välja MP4 för att det är ett format som är anpassat för, vad jag vet i alla fall, de allra flesta enheter. Mobiltelefoner med olika operativsystem, datorer och allt möjligt. Det funkar också alldeles utmärkt att publicera både på Google Drive, som jag ska prata om i ett annat tillfälle, och på YouTube om man är intresserad av det. Så MP4 är en bra filmfil tycker jag. Men här finns återigen de som är mycket bättre på det här än vad jag är som säger något helt annat säkert. Så att beroende på din nivå och vad du vill så kan du testa olika för att se olika för- och nackdelar med olika inspelningsformat. Men jag brukar alltid välja MP4. Och när jag är nöjd, nu har inte jag gjort några ändringar, så trycker jag på verkställ så att det sparas. Och sen kan jag trycka på OK för att lämna inställningsvyn. Det var våra inställningar inför inspelningen. Ska se om jag ska ta nästa läge här också. Nej, jag gör faktiskt inte det, utan jag låter det här vara en liten kortare del.